Du, det känns lite, jag vågar inte ens säga det, för Micke vill inte att vi pratar sex. Men kan det bli mer erotiskt? Meloner och gurkor? Jag förstår inte vad du pratar om faktiskt. Jag vet inte. Hon är ännu ett barn alltså. Singel också. Jag är singel. Jag är jävligt tajt. Men om du håller käften ska jag prata lite. Ja. Jag är singel och supertajt. Men tyst nu för det helvete, jag ska säga något. Jag ska göra lite tv här. Ja, förlåt, nu. Jag känner, men nu förstör du allting. Nu förstör du min fokus. Nej.